Två av figurerna av det visar en graf till en diskret funktion, vilken? Och diskreta funktioner det består av ett antal punkter. Så den här, eller den här Funktionen B det är ett exempel på en diskret funktion. består av ett antal punkter då som gör den här grafen. Så Man ser att den ökar så här. Men det finns ingenting mellan de här två punkterna. Den här grafen C, den är inte en diskret funktion eftersom man ser att det är ganska många värden här som har samma Y-värde. Ganska många värden här som har samma Y-värde och mellan två stycken punkter så finns det också en punkt. Så den är kontinuerlig här, kontinuerlig där, kontinuerlig i de intervallen. Så det här är definitivt inte någon diskret funktion. Den här är kontinuerlig, men däremot E här den består av ett antal punkter. Så här. Så den är en diskret funktion. Det där är inte en diskret funktion. Så de som är diskreta är B och E. här.